Då får du väl vänta. Om mitt kraschade förut så. Shit can happens. Det där var en bira i alla fall, det hörde jag. Nej. Pepsi Max. Ja, men vafan. Ja, det är för dåligt. Ja. Då är jag med ut på det. Ja. Allt är det något. Ja, fan, Martin, vi är väl med Fredrik då, sen vi är väl 19, va? Ja. Om alla är med. Ja. Aj, för fan, glömde jag hämta snus. Ah. Ja, just det, för fan byta snus. Ja. Jag får ta en. Får väl ta min jävla cig nu då. Vad sa du? Kaxigt ändå. Fräscht. Och gå och ta en cig nu, ja. Ja, ja. Ciggen i käften när man kör bara. Fredrik. Lilja är inte sugen då. Eller han försvann, Fredrik. Jaha. Vad var han? Lilja är ju också en gammal gubbe ju. Han kunde ju varit med. Har vi rätt på allt här nu? Vehicle damage, full dynamic, väder. Ja. Jag är helt rätt. Det är det enklaste han har. Ja, faktiskt. Ja, det är rätt. Tolvdövs fattas vi sju då. Som inte kunde. Det har jag sett, det har varit 2-3 stycken bra. Nej, inte min heller. Nej. Ja, för fan. Ja. Inte kört, man är med ju. Ja, det vet inte jag. Ja, det räcker med en barling idag. Ja, jag har dubbla uppsättningar. T300. Jaha. Ja, annars kan ni lämna en. Ja. Ja, det är lugnt. Nej, jag ska ha den senare. Ja. Ja. Ja, tar det. Du menar inte Martin har första bilen? Ja.
Ja. Vad är det för damage på? Det är full, inte simulation, nej. Ja, men det är bra. Mm. Ja, men det är bra. Ja, jag ska gå i mål, tänkte jag. Mitt mål. Ja, blir det regn, då är man ju rökt, alltså. Ja, faktiskt. Det är helt jävla omöjligt att köra i regn. Då handlar det inte om att gå i mål, då handlar det om att klara första pitstoppet. Ja, faktiskt. Eller ja, två första varven nästan. Ja, starten är nummer ett, det är sin första mil. Ja. Ja, just det. Ja, just det är smart. Ah, yes. Yes. Fan, livsfarligt att köra. Vi kör park för mig, antar jag. Ja, yeah, yes. Yeah. As usual. Oj. Det var spännande. Nervöst här faktiskt till och med. Det är man varje gång. Fan, vi har höga förväntningar på dig, Fredrik. Ja, jag har inte det nu idag. Du har ju några år i ryggen nu. Ja, jag har några år, men inte med, inte med den här förutsättningen. Nej. Vi får se. Nej, man kan väl få upp farten här, men man måste få ihop alla pusselbitar först. Alla ja, nya pusselbitar. Ja. Det är ett problem. Jag har en... Jävlar, missa första kurvan innan jag ens hade börjat varma, vad fan. Nej, jag åkte. Oj, här står en Ferrari. Hej och hå. Tja, hej och hå. Både smörade väl. Ja, du blir anställd som vaktmästare. Trädgårdsmästare. Åh nej, min skugga finns inte kvar i kurva 6. Fan också. Det är inte bra. Ja, då vet jag inte vad jag ska bromsa där. Helvete, det är inte bra alls. Det handlar väl om att sätta en varv först då. Huvudtaget. Jävlar. Jag har en Alfa Tauri bakom mig. Det är säkert jag. Ja. Yes, då gör vi ett försök här. Nej, jag glömde ställa ner bränslet. This lap so far, well done.
bara mitt rejslut. Håller kvar och lite. Jotar du? Ja. Jag fick ett varv i alla fall. Ja, du satt en tid i alla fall. Jajamän. Ja, men det är bra. Ja. Det är i alla fall något. Man kan inte begära allt av jultomten, vet du. Nej. Nu kan vi titta på så länge brödsmällan. Ja. Ja, precis. De skeppsbrutna. Ja. Ja, du fick en tid bara ens, nej. Jag har ändå chans att hamna en... Något sån här... Eller ja. Jag fick en tid i alla fall. Martin uppe på 3-2 här, säger jag. Ja. Ja, jo. Nej, jag tror inte det. Det är bara att hålla. Ja, det går. Det är kanske någon kan bli grinig liksom, men det är en annan femma. Nej, men vi brukar köra så. Om någon åker av så håller man bara. Exakt. Nej. Jaha, nej, man får inte det. Eller jag har aldrig fått det i alla fall. Nej, så det... Någon ska vara den första. Ja, hopp. Nu ska vi se. Nu ska vi se vad som händer här uppe då. Men Martin är snabb i 62 här, ser jag. Our best lap so far is a 1:24.8. Är du snabbast 62-tid har du? Ja, du var ju en jäkligt snabb tid. 22-2. Ja, en 22-2, ja, det är bra. Jaha. Jävlar, vad händer nu då? Ni tar bara in bra folk hit hela tiden. Överlägsna jävlar. Men vad fan, jag har ju inte kört... Förresten, är det många som har typ... Som har kört med alla hjälpmedel på, typ så här TC, medium och sånt här. Nej, jag har ju kört det innan. Med allting, ja, det har man sagt. Ja. Ah, ja, okej. Okay. Jag har i alla fall, eller jag kör ju ibland, jag kan ju köra med TC om. Även fast jag kör med TC om när jag racer. Så det har man i alla fall långt för det. Men ABS och Raceline, det är helt logiskt. Det är 20 minuter ungefär träning. Ja, man har väl tränat på några gånger. Nu ser jag då. Wow. Hur går det för dig, Enes? Ja. Du ska vara uppe och slåss. Du körde ändå rätt bud, menar jag. Ja, faktiskt. Jävla första kurvan, det var ju fälligt. Nej. Nej, kurva ett kan man fan behöva lägga lite mer varv i.
Ja, definitivt. Ja. När jag kör med TC-off här, då brukar jag bromsa vid sista röda skylten. Jag vet inte vad ni brukar bromsa, men det går inte nu. Jag har fel riktning, jag hittar inte. Tack vare att det inte finns någon race line. Oj. Det har varit ett bra varv i alla fall. Oj, Martin. Ja. Du är välkommen i vår klubb. Agge 11, nu ska jag ut på hotlap, fast nu är jag på gräsmattan. Men du håller koll i bastning. Vad är det? All complete. Mechanics, please stand clear. We're ready to go. Inte precis just där. Ja. Härligt. Rallmorespaj, du är också där uppe här, ja. Ja, det, jag fick till en jävligt bra tid faktiskt. Finner vi inte samma tid med över? Nej, det är det. Det är Martins fel. Ja. Jävla dåligt av honom, tycker jag. Riktigt jäkla dåligt. Nu kör du det. Kör du upp och så innan du måste vara förra säsongen? Allting går. Ja, ja. Ja, jag har alltid kört det. Ja, okej. Okay. Eller sen när jag började köra här i alla fall. Jag körde i början bara med race lines innan jag började köra här. Eller med. Fan, det är skitbra ju. Det är bra förutsättningar hemma sett. Ja, faktiskt. Men förra säsongen gick inte så jävla bra. Nej. Eller ja, det gick inte så dåligt, men det är att folk är så jädrans bra, det är ju det. Ja. Det är helt sjukt. Jag tänkte när vi körde här med Formula Sui i Division 1 där, då hade... Då låg vi pole på typ 1.18 tror jag någonting. Oh, herregud. Va? Jag hade 1.19.8 tror jag. Och jag slog typ 12. 12. Jävlar, va? Sjukt. Ja. Oj, jävlar. Det är knappt roligt, känns det. Nej, faktiskt. Aj, shit. Nej, det är därför vi ska köra invites only. Nej, han är inte med på listan. Han tror att det bara är träningsrace. Kickar honom? Ja. Ja, det tror jag. Måste vi ha? Det kan du göra. Jag har kickat folk som har misskött sig när man kör en sån här public lobbies. Och så är man host då. Då kan man kicka ut om det är någon jävel som håller på att jävlas. Vad irriterande alltså. Jag kommer inte ihåg. Jaha, ja, just det, du sa ju den. Jaha, okej, det var den jäkeln alltså. Ja, kul. Fan vad irriterande. Jag vet inte hur man gjorde, men det är klart att det går att kicka på, det gör det. Kolla i... någonstans. Kolla någonstans. Vilken jävla hjälp. Ja, kolla någonstans.
I taket är det. Nej, jävlar. Det är bara du som kan kicka, Mäster Martin. Vi andra kan inte kicka någon. Då går vi att röra det. Man kan ju göra det i lobbyn, det vet du. Men... Ja, i lobbyn kan man göra det. Det kan du ju göra innan racet. Okej, det är ju gå direkt, va? Racet. Ja, det gör ju det. Ja, så måste det. Men kan du inte gå ut i lobbyn, Martin, sen gå in igen? Eller kan man inte? Nästa gång lägger du upp en invites only lobby. Då kan ingen hoppa in så här som Valin gör. Nej. Utan då måste någon in i ligan måste då bjuda in. Du kan väl trycka så här retire from session väl? För du behåller inte, jag vet inte exakt när det, jag och Polen brukar göra det när vi kör kval mot datorn och sen, men jag vet inte hur det funkar. När man gör det själv liksom. Ja du. Ja men bara prova Martin, bara prova. Då tjänar jag en placering. Vad händer om du går in på Race Director då? Kan du inte göra någonting därifrån? Ja. Ja, oh, vad värdelöst. Nej, det är som det värsta vi får. Nej, det är det. Nej. Ja. Nej, du missar hela jävla. Nej, jag kör en gång till. Nej, det går inte. Nej, för fan vad trött jag blir. Hade för fan med grön tid. Hade lila 6-1-2. Missade den sista kurvan och ut i typ i läset. Du fick ändå snabbast första och sista sektor. Eller du kanske haft innan också. Sista sektorn var nog inte snabbast det här varvet. Det kanske är din gamla tid som står. Ja, att du redan har varit lila där. Ja, i och med att jag fick invalid på det här varvet så... Då syns det ju också. Jaha, just det. Nu hinner jag inte runt. Ja, whatever. Men ja, jag vet inte fan hur man kickar honom, det... Jag kan göra så här, jag kan smsa honom och säga att han hoppar ut. Ja, det är antagligen mitt fel, det är därför han trodde jag var tränare eller någonting, jag vet inte. Ja, men alltså, jag är ju admin i Formula Sweden, jag har ju typ 200 pers för fan. Nej, jag känner inte honom, jag vet att han är en av mina vänner fast jag vet inte. Nu ser vi vad han heter... Albin Wallin, här har han. Ja. Ja, oh ja. Men det kan man inte, för han har inte satt någon tid. Just nu skrev jag så här. Kär, du kör in i en liga. De vill att du ska hoppa ut. Ja, det vore snällt. Nej. Vi får se om man ser mitt meddelande för det första. Thank you.
Ja, det är 50. Det är 50%, va? Ja. Schysst. Jag vet. Nej, jag vet. Nej. Den... Ja, jag tror fan det är julas. Jag tror fan det är julas. Klimatet. Nej, den ratten har jag svårt för, alltså. Williams-ratten. Jag är jävligt glad att jag inte började sitta i den. Då hade det gått åt helvete. Och är det spectator med dig? Att det går ut för känslan. Nej. Ja, bara han är inte i vägen för någon håller på stället till. Ja, hans poäng kan man ju ta bort. Det är inga problem, det är bara räkna bort dem. Men om han kraschar, exakt, om man förstör varandra, liksom. Det funkar inte. Ja, nej, exakt. Ja, är det samma sak den här säsongen eller jag har glömt bort? Ska man trycka eller inte trycka? Ja, vadå? Men startknappen menar du? Nej. Då trycker vi inte på start race då, förrän du gör det. Då får du säga till, för det ser ju inte jag, eller ser man det? Oj. Gud. Helvete. Soft hard alltså. Ja, nu har någon tryckt redan, det är säkert han. Ja, men vad fan då? Den här banan är ganska bra på så sätt. Jaha. Ja. Oh ja. Jävlar vilket dåligt tak. Lite farthjälp där av någon slag. Ja, men det var starten. Ja, men det är inte starten. Då bromsar man ju inte som man bromsar normalt. Fast. Då tar man det till ut i Arne. Caution, caution. The virtual safety car is out. Reduce speed and maintain a positive delta. Vem då? Arma klubben. Nej, men vad fan då? Åh, vad trist. Ja. Ja, in i depå. Nej. In i depå. Putta av, hörru. Filt då. Putta av den där Valin då. Så att han hamnar räcket där. Ja, det hade man kunnat gjort. Jag får en gratis vinga mig. Vad det nu hjälper vet jag inte, men ja, whatever. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green.
Okay, clear. Alltså den här jävla... Mind that front wing. It'll need replacing if it takes too much damage. A new strategy is available on the MFD. Lämna F1 Berlin. Ja, bra. Det ser ut som bilen är kvar fortfarande. Ja, det är den. Det är lite vanligare nu med svarta streck i ingångarna på kurvan än vad det är normalt i alla fall. Ja. Blir lite mer skönt. Ja. Check your MFD for a new strategy option. Första varningen, helvete. Martin är snabb ju. Han måste rätta 5% istället. Ja. Jag kan köra på dig, Martin. Tackar, oh jävlar.
careful. We think you're going to start losing some tire grip around now. Ja, du har ju kört på era varvor ute, det har inte ens jag. Jag är glad för det. Ja, jag bara inräknar mig inte så du ligger 11 ju. Ja, det kör ju utan Ghost också va? Ja. Intressant. Ja, faktiskt. Vad är ens det? Det är att när du varvar någon så ghostar han. Och lika så, om någon kraschar så börjar han ghosta. Jaha, ja, okej. Och du inte kan hålla undan för han, då ghostar han. Så det gör ingenting om du inte hinner svänga undan. Jaha, okej. Och det är bra och dåligt, det blir inte så verkligt. Men samtidigt så minimerar man ju DNF-en. Att om en DNF så behöver du inte tre DNF-er. Nej, det är sant. Och sen när det gäller varvningsghosten har med att när folk tjurar till sig, vi ser om det är fiktjurer. Så väntar han in ettan och så kraschar han ut ettan. Jaha, just det. Det är ju inte möjligt om du har gått in i varvning. Nej, just det. Det är ju inte det problem i ligakörning i och för sig. Det är, då blir ju kickad ur lian om man beter sig så, men... Ja, exakt. Det är jätteproblem med kurvätta. Nej, där DNF-ar jag. Så, tack för mig. Nej, vad trist. Safety car, safety car. No overtaking, reduce your pace. Keep your delta number positive as we form up. Fan, Otto, då har du liggande på poäng där, Otto. Ja, men fan, hur kan du få det? Jag var ju... Ja, det där är också så jävla... Ja, faktiskt. Jag tyckte du släppte mig jävligt bra. Release, release. Ja, det där suger ju röd. Okay, you only have to stop once now. One stop left. Kan jag köra flashback? Jag skojar bara. Nej, ja. Det brukar inte funka så bra i online. The safety car is waiting for the leader. You may overtake it. Overtake the safety car. Speed, our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Lite intressant däckstrategi. Nu när ni gick in i depön. Ja, ja. Vad är du ute eller? Ja, jag är ute sen för varvet. Jaha. Det är fan. Jag tänkte köra medium men... Jag tror inte de klarar sig. Jag vet inte fan.
Jag tar lite till. Jag vet att det är fritt. Nej. Varför ska vi få det för? Ja, jag vet. Jag vill inte det. Han får åka in nu. Jag ska prata med honom. Jag ska skicka en mess till honom. Nu får du fan köra in. Nu räcker det. Ja, det är satan. Ja, då lär jag samvänta tills det har samlats ihop. Det är inte alls bra. Åh! Ja, det hade ju varit jävligt kul att nå faktiskt. Ja, faktiskt. Ja. Jag ser fram emot det när det är för att titta på. Kan det klart det gör det. Kan du skratta åt alla? Vad fan håller de på med? Kan de inte köra eller? Ja, jag tror det. Ja, det kommer bli. Alltså din jävel. Ja, jag tänkte gå in på medium, men... Ja, jag tror han kommer in det här varvet, va? Han får ju börja gasa lite. Ja, han får köra snabbare. Jag blir som Hamilton. Okay, let's get ready to go racing again. The safety car is in this lap. When the field accelerates, remember, there is no overtaking until the green flags. Safety car in this lap. Jag är lite rädd för den bilen, för den ligger bakom mig. Nej. Ja, och det går. Jag ser den gå. Nej. Ja. Nej, för jävlar. Kuken alltså. Ja, det var synd. Ja, hur fan är det igen det? Ja, det där sög ju röv alltså. Jag visste, jag låg... De måste köra snabbare med sin jävla säkerhetsbil alltså. Jag fick en bra start där alltså. Ja, jag hade precis tagit. De var helt okej, sen låg jag för länge... Vad heter det? Ja, exakt, det var det.
A new strategy is available on the LFD. Ja, det är exakt, det är det. Jaha, fy fan. Jävla skit alltså. För en gång skull när man får leda liksom, då ska man krascha. Yeah. Penis. Det är för jävligt. Nej. Jävla crap. Kunde ha gått. Ja, lite så. We're approaching the pit window. You'll be on the mediums. Så mitt riktiga namn är Tommy. Ja, hur går det, grabbar? Åt helvete. Alltså, Rosberg har ju... Eller Mossberg heter det. Ja, ja jag vet. Ja. Vad har du hittat på för det dumheter? Ja, det hårda efter säkerhetsbilen sen, ja. In i första, eller ut i första så sladde. Så det var den framvingen, det var det racet. Jävla penis. Men du kommer ju kanske ha möjlighet att ta poäng i alla fall, i och för sig. Det är långt upp till Hellon. Ja, det är det. Jag har en jävla bit. Det är det. Lite tradigt alltså, man ligger så långt bak. Ja. Hade det bara varit 10 sekunder så hade man inte kunnat få det. Ja, men faktiskt. Då har man ju fan chans. Ja, faktiskt. Det här är lite... omöjligt. Snöpligt och du missade om den enda icke-poäng i den här race. Ja. Men Martin ser ju bättre ut. Gör det ju. Det är det jag blir på fan. Ja. Vad får du begära? Ja, det kan inte bli bättre. Nej. Krascha för i helvete, Martin. Så att du också får känna på hur det känns.
Är bra att heja ihop här, hör jag. Ja, det är klart. Nej, jag är inte bitter. Alltså, det är bara ett spel, grabbar. Herregud. Nu är det bara 14 sekunder kvar, Mossberg. Ja, jävlar. Ja, hur gick det, jävlar? Ja, det är lite fasigt. Han måste ha sladdat av eller någonting. Om vi är 14 sekunder på ett varv, det är rätt snabbt. Men... Jaha, ja, just det var inte du som... Jaha, tänkte väl. Nu ska vi se vad ni har för däck då. Agge kör på ha där. Han ska gå i mål, tänkte han på dem. Ja. Är han fortfarande med i matchen? Jag har ju, han... Ja, han har inte ens sett mina medan. Ska jag bjuda in den partiet då? Okay, take it easy on the car. We can't sustain this level of damage. Tjena. Ska vi bjuda den här partiet? Ja, jag tyckte han lämna. Jaha, okej. Okay. Men... Kom igen nu, Agge. Jag har kört tempot här nu så du kan komma i kapp matchen här och se på lite racing. Exit now. That was our last stop. No more scheduled pit stops. Virtual safety car deployed. Slow down and maintain a positive delta. Virtual safety car is deployed. Åh, det här kommer ju så jävla lägligt också. Drop your speed. Our delta is too low and we risk a penalty. Slow your pace immediately. Vad har hänt med Agge här nu? Han har... Vad är det? Oj. Ingen binge. Ja, jag ser det. VSC ending, we're going green. Maintain positive delta until the green flags. Green flag. Ja, det var synd det, Jonas. Ja, den är känslig som fan. The car behind is catching you at a rate of about 2 seconds a lap. Jag har lite tajt här bara. Hur långt då? Oj. Hej och hå. Lindahl har ingen vinge eller? Åh! Nej! Oj. Nej. Damage to your wing. Backa! For a new strategy option.
Oj, det flyger. Fan också. Ja. Vad är det du tar in här då? Mosta är på 50. Okay, the let's get back up to racing speed. Avancerat. Ja. Men jag tror inte jag kommer att däck så jag klarar mig till slutet alltså. Lite orolig. Ja, lite orolig att de kan gå... Nej, jag ser fan. Nej, men det ska funka. Ut. Alltså, softmedium funkar här. Utan problem. Virtual safety car, virtual safety car. Reduce speed immediately and keep a positive delta. Jag ska hoppa ut här nu. Jag ser en annan lobby. Go, go now. Virtual safety car is ending. Maintain your pace until the green flag. VSC ending. Wait for green. Ja, det är det. Jo, det är klart det blir ditt fel. Jag håller med. Jag håller med. Hade jag haft Pelle som teamkamrat hade det aldrig hänt. Nej. Det hade aldrig hänt. Nu leder du bara med 55 sekunder, Martin. Ja, ja. Ja, gör det lite nu då. Ja, men... Vinna med 55 sekunder. Ja, men det måste vara något roligt att titta på. Ja, det är ändå snyggt att du har ledningen. Jag ska vara positiv. Jävla pjäskor. Det är han som han kan kicka med när som helst. Ja. Det är därför. Jag vet var han bor. Jaha, men då så. Då behöver jag inte. Då spelar det ingen roll. Nej. Green flag. Green flag. We're racing again. Ja, det är lika bra att ta en drive-through penalty på en gång. Nej. Yep. Yep. Fan, Ringdahl, du ligger fyra då ju. Vill borta från Berlin. Nej, men han är framför dig, men han är inte med i loppet egentligen. Kanske vi bortser från det. Så måste man föra Agge 3, Otto Ringdahl 4, André 5. Nej. Nej. It is 25.3 seconds. Ja, det var i alla fall roligt att testa på att köra helt utan hjälpmedel, även fast det slutade tråkigt. Yeah. Ja, men du kvalade jävligt snyggt så. Ja. Yeah. Faktiskt. Fast det hade ju kunnat varit bättre. Men jag är invärlig och massa jävla skit. Men så är det. Men det var nog okej. Okay. Yeah. Jag hade väl hoppats på något, ja, en kön i alla fall. Ja, ja, det har jag. Nästa gång. Ja, precis, det får vi se nästa. Nu kör ni bara i nästa gång va? Ja, exakt. Jag har ju en massa annat skit att göra på torsdagarna. Ja, just det, du kunde bara vara med i söndagar typ. Ja, i störst. Ja. I flesta fall, ja. Vad fan är det? Ja, men det gör väl inget. Nej. Fan, vad är det här för jävla banor?
hoppade in i något annat jävla online-spel här. Det är en sån här Classic Cars. Nu har jag glömt att ställa om hjälpmedel här. Dessutom blev det regn och slicks. Oj. Ja, jag kommer inte så långt nu. We're expecting rain in around 10 to 15 minutes. Oj, ska det bli regn? Ja? We're expecting rain. Men yep. Nu är det slutet. Nu kan allt hända. Det är nu det händer. Det regnar oss här. Det tror jag att det inte flyger. Där. Där finnar det. Car behind has front wing damage. It will have a harder time keeping up with you. Keep pushing. Okay, clear. To the car in front is 25.0 seconds. Helt jävla rätt. Ja, lämna er. Yep. Yes. Tack för det. Ha det så bra. Tack för ikväll. Tack, tack. Ja, men. Ha det gott.
Alla får poäng eller idag i alla fall. Nej, du får inte poäng. Nej, men nej. Jag menar de två kör. Oh. Ja, det är frågan om. Ja, frågan om du blir det. Fuck. Nej, egentligen inte. Men... jag hade bara ett par man vinna mål så tror jag man får det. Men inte 20 man vinna. Nej. Burned off our excess fuel. We'll be back on target soon. Don't wait too long to turn the engine down. Aye. There's 5 laps of fuel remaining. Kukan. Yeah, then I will force her. Yeah, yeah. Okay, gap ahead is 17.3 seconds. Box, we're adjusting the strategy. Come in this lap. Blue flag. Okay. Watch out. Blue flag conditions. Create a gap and let the car behind through. Eller räcker med paraply. Nej, jag hoppas inte det börjar regna nu, för jag var inne och fick nya soft precis. There's 4 laps of fuel remaining. Thank you.
sent. Nu kom lite smutt, ja. Nej, nej, det är inte lönt. Nu fick Valin snabbt varv. Men Mossberg hade den innan. Ja. Ja, Mossberg hade den. Hade jag snabbast det? Ja. Fan, jag har det inspelat. Ja, men snyggt. Ja. Din lilla jävel alltså. Det ger fan att ta det där. Det ger fan att ta det från mig. Nej. Nej. Jag kommer radera allt. Alltså jag raderar allt. Hela spelet, allting. Ja, grattis. Ja, snyggt jobb. Fan nöjd ändå alltså. Jag lyckades komma upp mig alltså. In i den pön åt du. Vad jävla skit jag hade velat haft den där vinsten alltså. Så jävlar. Jävla Martin. Varför kunde inte du tabba den någon gång för? Ja. Valin. Ja, faktiskt. Det var jävligt. Ah, oh, shit. Första gången man hamnar på pallen i alla fall. I fan. Nu har man fått smak för det. Jävlar. Tackar. Jävlar. Ja, det var kuken att man skulle snurra där alltså. Fan. Ja, oh, jag förstod det. Jag förstod det. Det är jäkla svin alltså. Nej, det är helt rätt. Ja, oh, jag vet. Jag vet. Ja. Oh. Ja, oh, jag tyckte ändå jag tog det jäkla. Alltså, det var inte så jäkla hårt. Lite för mycket gas på drag kanske. Det kändes som att jag var på kurben typ. Också. Men jag vet inte fasiken. Ja, ja. Det var kul. Ja, det är bra. Ja, för sån. Nej. Ja. Ja, okej. I det andra. Jaha, okej. Okay. Åh, fan. Jaha, fy fan. Ja, sjukt. Ja. Nej, sjukt. Jaha. Åh, fan. Åh, fy fan. Yes. Yes, ah, men tack för ikväll hörni. Ja,
Tack själv. Vi får ha det så bra, så hörs vi. Ha det samma. Vi hörs på torsdag. Ja. Jo, men. Tja, tja. Hej, hej. Hej. Det får bli något varv på bara in och innan man går och lägger sig. Samma. Har du glömt bort något lösenord eller vad håller du på med? Aha, ja. Det har jag redan gjort det där. Och jag har man får ju starta igång så att man kan livestreama med ju. Det får man inte heller göra direkt.